barn, hur är det frågan om vad är fatt? Lilla barn. Lilla, lilla barnbarn. Lilla, lilla, lilla barnbarns barn. Om du känner att du vill gråta ut mot farbror Axels Torsten, så ska du göra det, för vi ska se, vi ska se, vi ska singlingelörtande. Om jag inte har en liten näsduk, så får du hålla till godo med något annat, har jag inte heller. Du förstår, kärleken, den jäckas och jäckas med oss människor, så har det alltid varit och kommer förmodligen alltid att bli. Jag kommer ihåg när jag själv var en liten flicka som jag var så rysligt förtjust i. Och hon, förstår du, hon grät och grät, och dessutom grät hon, för hon var nämligen så betuttad i en gosse som hette Malcolm, kallades jag på den tiden man gick omkring i såna här franska byxor. Franska byxor? Man gick omkring i franska byxor. Det har Beethoven aldrig haft, känner du inte tryggen? Ja, men de kallades Beethovens slags, det där, det var ett slags byxor. Jo, det var ganska roliga byxor, och de hade frans på sig ibland. De hade frans på sig där, men icke där. Jag kommer ihåg det, för jag kände honom mycket bra, den där Frans. Vi brukade gräva sjukling, eller skjuta grävling tillsammans. Vi hade så mycket och trevligt på det. Men inte ska du stå här och gråta för den sakens skull. Jag kan tala om att livet har ju så mycket att erbjuda oss. Ta till exempel gödkyckling. Gödkyckling? Jo, men gödkyckling, inte det gott om du får den rätta såsen och de rätta agremangerna. Och så måste du se till att köksmästare Stolz haben grüne Farbwald mein Kuchen Baum in Stücken haben sollen die Fleischen und Schabayen ticket Olam Nickensson Göransson Jönman Jansson i början. Han har bytt namn och heter Lavemander nu för tiden. Klimpelövermander, en mycket hygglig köksmästare. Honom bör du ska hälsa från mig mycket. Det kan du gott göra. Mycket gott med svamp. Svamp? Det går över. Det går över om du envisas och tittar på bilderna själv. Du ska noggrant hävda att se på bilden. Bilderna? Ja, visst. Minst en gång om året i min ålder. Tolvfingerstarmen är inte att leka med, förstår du. Och så smakar det så rysligt illa det där som de ser. Det smakar så rysligt illa det där. Tänk om man kunde tona med någon arom av någon sort. Ta till exempel hallonarom. Det är det värsta jag vet. Men åkerbär är ganska glest mellan. Det är svårt att hitta de där små rackarna. Och så begriper jag inte varför de ska envisas och hälla på likör. Det tar ju bort fruktsmaken totalt. Säg, vad heter du, min lilla Margareta, kanske? Jag heter Lisen. Lisen? Lisen? Ett lustigt sammanträffande. Det hade ju jag en syster vars kanarifågel brukade säga ibland. Det var en liten lustig, trasslig, gul fjäderboll, min syster. Vi brukade mata henne med solrosfrön, kommer jag ihåg. Det var en stor ordning och ganska ful i näbben, minns jag. Jag kommer speciellt ihåg en gång så sa den så här. Jag har glömt vad den sa, men jag minns att vi tyckte inte det var något roligt att sitta och höra på sånt där trams hela tiden. Vi hade döpt den där fågeln. Efter en tid så vande man sig vid den, hette Och redan det är ju ett lustigt namn på en syster när man tänker efter. Det här hände på den tiden vi bodde hemma hos mina föräldrar, hade flyttat, men vi hyrde i andra hand. Och det ska du inte gråta för. Nej, det må du inte gråta för. För det ska du inte gråta för ens då. För det fanns olycklig kärlek och svikna förhoppningar över. Och krossade hjärtan brukade ligga i drivor på trottoarerna när man fick lov att bana sig. De brukade ligga två och två, kom jag ihåg. Jo, de brukade ligga, att det var något slags system i det där, och de höll på med kärlek vart man än kom på den tiden. Hur man än dök upp, så nog sysslade de med kärlek, och det var duktigt folk.
Mycket, mycket duktigt folk. En del var nästan onödigt duktiga. Den allra duktigaste, han var ett sånt här cykelbud. Jo, det kommer jag ihåg. Han var cykelbud, för de brukade skoja med honom och säga att nu är det många runt honom. Nej, så sa de inte. Så sa de inte. Nu är det många om budet, sa de. Det tyckte jag var så fyndigt, många om budet. Själv var jag inte så duktig, för min cykel hade gått sönder. Pumpen hade gått bort. Så jag fick liksom ta till, jag lärde mig att ta till med små olika tricks och knep för att hålla mig populär. Jag kommer ihåg att jag kunde till exempel vissla genom slipsen. Jo, jag var en överdängare på att vissla genom slipsen, men jag fick ju snart sluta med det där, för det är ju ingen som vill höra på en som står och visslar genom slipsen. Och så kunde jag nämligen skratta utan det syntes. Jag kunde skratta utan det syntes. Jag vet inte vad jag hade fått det därifrån. Jag stod bortvänd, så vände jag mig till och då hade jag skrattat och så syntes det inte. Jag tror jag kommer ihåg det där tricket. Jag tror jag kommer ihåg. Såg ni det? Och så hade man en vevergrammofon. Det var en viktig ting. Man vevade med en vev och fällde upp ett lock. Och det var handtag på så man kunde bära den med sig. Ibland fick man bara med handtaget, kommer jag ihåg. Och då var det ju speciellt lustigt ifall någon råkade säga: Oskar, kan du ge mig ett handtag? För då gav man ju honom, eller henne om det var en hon som ropade. Så fick de ju det här, å andra sidan hade man ju ingen grammofon då. För den kom senare, det här var långt tidigare. Och jag kan inte begripa varför min farfar älskade att stänga av det. För flickorna, de bara försvann utan så mycket som titta på mina frimärken. För de hade ju blåst all världens väg om fönstret var öppet eller inte. Det kommer jag nu inte ihåg. Apropå det, brukar du besöka jordbrukarbanken? För där har jag mina märken. Nej, men nu ser jag ju en klar förändring. Nu är du ju glad igen. Det strålar om dig. Nu måste jag ha tröstat dig. Du står där och suger på varje minut. I väntan på Knut. Knut, ja, då har ju jag som heter Eugen inte mycket här att göra. Förresten, du påminner mig. Du påminner mig att jag ska gå och betala min årsavgift i kennelklubben. Nu gör jag det.